Hej och välkommen till Love Cooking Eat med mig Sofie. Idag så tänker jag att vi ska laga fläskkotletter. Och jag kommer ge er två tips på hur ni får era fläskkotletter lika saftiga och möra som mina. Vi kör igång direkt. Här har jag tagit fram 3 stycken fläskkotletter. De är tillsammans på 330 gram. Här har jag skurit upp lite purjolök. Kanske var en 7 cm utav en liten. Sen har jag svamp här. Vad kan det ha varit? Kanske 150 gram, 200 gram, någonting. Här har vi persilja som jag tänkte att vi ska ha sedan i vårt potatismos. Här har jag skurit upp, vad kan det ha varit? 3-4 vitlöksklyftor. Jag har även gjort så att jag har tagit tillvara på stammarna på persiljan. Och de tänker jag mig att vi kan ha ner i vår sås sen. Och här har jag lite broccoli som jag tänkte att vi ska ta och smörsteka. Och här har jag lite vitlöksklyftor som vi kommer använda när vi smörsteker broccoli. Och sen så har jag även sparat den här stammen. Den har i vart fall jag slängt i många år. Och det är ju ganska onödigt. Det går faktiskt helt utmärkt att äta den här rå. I annat fall så kan man ju ta och skära ner den och ha i någonting. Eller göra en grönsaksfond på den helt enkelt. Men vi sätter väl igång då. Så jag tänker mig det första vi gör, det är att vi tar och skalar potatisen helt enkelt. Jag har nu skurit upp potatisen i såna här små bitar. Det är bara för att när jag lagar vardagsmat så vill jag att det ska gå så snabbt som möjligt. Jag har nu plockat fram fläskkotletterna. 2 stycken har jag lagt i den här bunken och en ligger här på skärbrädan. Så de här kommer vi återkomma till om en stund. Så börjar vi med den här första. Då gör jag så att jag tar kniven och sen jag ska inte skära igenom utan jag trycker bara ner kniven i köttet. Så vi går först åt ena sidan. Så här ser det ut nu då. Så att vi har gått åt ena sidan här och satt ner kniven och nu kommer jag också att skära här vid åt andra hållet här vid genom bara att trycka ner kniven helt enkelt. Sen så vänder vi på den här fläskkotletten och sen så gör vi exakt likadant på andra sidan. Så som ni ser här vid så har vi ju fått ett rutmönster och det är precis så som vi vill ha dem. Så då var vi framme vid vårt andra tips här vid. Och det är att använda sig utav bakpulver. Ju mer bakpulver man använder desto snabbare tycker jag att den här processen går. I och med att det där redan är klart, potatisen är här, så kommer jag bräka på mig lite. Det var en matsked. Ja, jag tar en matsked och lite till bara. Sen ser jag till att jag får in det här bakpulvret överallt på de här fläskkotletterna. Sen så gör jag så att jag lämnar de här i 30 minuter i bakpulvret. Och efter det så kan vi fortsätta. Medan jag väntar på att fläskkotletterna ska bli klara så har jag varit och sniffat runt som vanligt ibland mina kryddor. Jag vill att du ska veta att ta det här som en inspiration till vad du själv kan göra hemma. Vi kommer nämligen göra så här att vi kommer göra en sås. Botten ska vara en sån här barbecue-sås och där tycker jag ta bara den du har hemma helt enkelt. Sen i såsen så kommer vi också ha andra kryddor. Och där är också likadant. Ta det här bara som en inspiration. Utan jag har full förståelse för att alla inte har de här kryddorna hemma. Utan jag skulle föreslå att man använder sig utav, tänk så här grill. Alltså använd utav de kryddor du brukar använda när du grillar. Men i vilket fall som helst, det jag kommer använda mig utav, det är en kinesisk barbecue. Ser ni den? Jag kommer också använda mig utav kajungrill. Ifrån USA skulle jag misstänka. Eller den, ja, kajun är väl ifrån USA i alla fall. Men den här var ju svensk. Sedan har vi en chicken seasoning. Ifrån Turkiet. Sen kommer jag vilja ha det
lite spice, inte jättemycket, men lite. Så att jag har tagit fram en sån här Hot Madras curry powder. Hot Madras curry powder. Och sist men inte minst så har jag tagit fram en roasted garlic and pepper. Så att jag tänker mig att medan vi väntar som sagt var på att fläskkotletterna blir klara, så kör jag i lite utav den här, men det är det enda. De andra kommer jag ta i såsen sen. Så, nu har jag spritsat på den här kryddan på båda sidor utav fläskkotletterna. Och sen får vi vänta ett litet tag till så är de snart klara. Så, nu är vi äntligen framme vid stekningen. Så att vi tar och sätter på spisen. Älskling? Ja. Älskling? Kom igång. Det sitter en stor skata där inne på balkongen. April, april, det dumma sill. Jag kan lugna dig vart jag vill. Nu är det dags att lägga i fläskkotletterna. Jag har visst glömt att krydda den ena fläskkotletten som låg här på skärbrädan med så här garlic and pepper, så det gör vi nu istället då. Det jag tänker mig det är att vi kommer att steka dem hyfsat mycket, kanske 75% tills de är klara. Men sen så ska de ju ner i såsen också och bli färdiga där. Medan vi väntar på att fläskkotletterna ska bli klara på andra sidan, så gör vi så att jag har plockat fram 8 deciliter vatten här i. Och sen så kommer jag ha i kallfond. 2,5 matsked har jag haft i här nu. Vi får väl se senare sen om vi behöver lite mer sås. Men vi börjar så här, så får vi se sen. Nu gör vi så att vi lägger fläskkotletterna åt sidan. Sedan går vi med 75 gram med smör i stekpannan. Och det gör jag då utan att ha sköljt ur den eller någonting. För jag vill ju ha med allt det här goda vi får när vi steker fläskkotletterna. Så låter vi det smälta. Nu tar vi i lite mjöl. Och jag har ingen aning om hur mycket det ska vara. Men vi kör matsked för matsked. Vi börjar med en matsked. Och det tror jag inte kommer räcka långt. Vi tar en till. Så vispar vi runt det här. Detta är fortfarande för löst, så att vi behöver mer mjöl helt enkelt. Vi testar där en matsked till. Så nu är vi uppe i 3 matskedar. 4 matskedar. Jag har slängt på 2 matskedar till, så det blir 6 matskedar. 8 matskedar har jag precis lagt i. Som ni ser här nu så har vi fått mer av den konsistensen som vi har eftersträvat. Vispar vi runt det här ordentligt så det inte är några klumpar. Sedan gör vi så att vi går i med vår kallbuljong. Nu när det inte är några klumpar i den här såsen längre, så gör vi så att vi går i med, vi kan börja med vitlöken. Det känns nästan som att vi skulle behöva lite mer buljong, så att jag kommer ta 2 deciliter. Och sen så tar vi en skvätt med kalvfond på en höft helt enkelt. Vi häller i lite i taget och vispar samtidigt. Nu ser det här mycket bättre ut. Nu tar vi och lägger i våra kryddor. Det var svartpeppar och det var lite på en höft. Sedan tar vi den här kinesiska barbecue powder. En halv tesked. Kajungrill tar vi en halv tesked. Sen tar vi den här turkiska chicken seasoning. Där har vi ungefär 75% utan tesked. Då ska vi se, då var det Hot Madras curry powder som vi har kvar. Jag tar nog lite mindre till den. Frågan är om vi ska köra på ett kryddmått kanske. Lite mer än ett kryddmått. Sen vispar vi runt det här riktigt ordentligt så att allting löser sig. Sedan är det dags för vår bullseye smoky bacon.
Det är den som jag hade hemma, men det är naturligtvis fritt. Det är bara att ta den du har hemma. Du behöver inte hålla på och springa och köpa en ny liksom, bara för att kunna laga det här. Utan det är att ta den grillsåsen som du har hemma och ta de grillkryddor som du har hemma och blanda i och så. Så kommer det här att bli perfekt. Vi börjar med en matsked här, två matskedar och tre matskedar. Det luktar väldigt, väldigt gott. Då kör vi en första provsmakning. Vi ser. Ja, jag behöver mer svartpeppar i det här, så vi kör i det. Sedan tar jag i lite akaciahonung. Ungefär en och en halv matsked. Jag känner att jag behöver fortfarande lite mer kryddor i det här. Så att jag går i med lite kajongrill till. En matsked. Jag känner fortfarande att det saknas lite av det här stinget. Så att jag tänker att vi tar och kikar lite vad jag har i kylskåpet. Vi kan gå i lite med den här. Här ska vi se. Så att ni ser. Den hotsåsen. Drisslar lite i. Och så tar vi, ja, låt säga 25% utav sån här sambal olek. 25% utan tesked. Så. Sedan tar vi en matsked med rörsocker. Nu går vi med svampen. Sedan tar vi purjolöken. Nu har det här fått koka ihop lite, men vi kommer fortsätta att koka ihop det lite till innan vi lägger i våra fläskkotletter. Så att vi gör så att vi sätter igång potatisen. Smakar riktigt bra det här, ja. Och som sagt var, det här är ju bara en inspiration till vad du själv kan göra hemma. Att helt enkelt experimentera lite och göra dina fläskkotletter på ett helt annat vis än vad du brukar. Jag älskar ju att experimentera med vardagsmat, för det är ju det jag lagar. Och vi kommer ju göra likadant framöver med korv stroganoff. Just det, jag ska berätta vad jag ska göra i nästa video. Lax i ugnen blir det. Den har jag gjort innan och den brukar jag göra på samma vis hela tiden. Och den blir super, supergod. Alltså, det receptet, det lovar jag dig, det kommer du absolut inte vilja missa. Så håll utkik efter det. Har du inte börjat prenumerera så gör det. Sätt på notiser så får du ett litet meddelande när jag lägger ut min nästa video. Så glöm nu inte lax i ugn, nästa recept. Det är hög tid för oss att smörsteka våra broccoli. Så här värmer jag upp lite smör i pannan. Hyfsat mycket. De här vitlöksklyftorna har jag bara tryckt till lite med en kniv. Så att de kommer gå i vår stekpanna här med broccoli. Och sedan lägger vi broccoli. Jag tror att vi behöver en klick smör till, så vi lägger i det i broccoli. Vill man så kan man ju ta lite så här vegetabilisk olja också och steka det i, ifall man nu inte vill använda sig av smör. Jag såg precis att vi har glömt på persilja här vid. Så att vi tar och lägger ner den i såsen. Det är nu dags för oss att lägga i våra fläskkotletter i den här såsen här i stekpannan. Så täcker vi dem med sås. Sedan så lägger vi ett lock över. Nu är våra potatis klara, så att vi kommer göra så att vi häller av vattnet och sen fortsätter vi därifrån. Nu tar vi en sån här potatispress eller vad det kallas. Och sen så gör vi det till ett mos. Så tar vi lite olja i det här. Det får man väl ta lite på en höft där. Ett ungefär. Sen blandar vi ihop det med en sån här slickepott. Och så lägger vi vår persilja. För det tänkte jag att vi skulle ha här i moset. Sedan tar vi lite svartpeppar. Och så salt förstås. Sedan rör vi runt det här, ja, så att det blandas ordentligt. Nu har vi fått ett sånt här riktigt mysigt mos här vid. Det blir perfekt. Okej, nu är det dags för oss att lägga upp det här på en tallrik. Och sen så ska vi provsmaka. Så får vi se hur det blir.
Riktigt saftiga och fina. Oj, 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 det här blev bra. Det här blev superbra. Så lite mos på. Det blev verkligen alltså, supergott med en sån här barbecue-sås till. Och det här moset och det är alltså supergott. Broccoli passar perfekt till. Det är svårt att sluta äta på det här. Det här var riktigt, riktigt gott. Så det tycker jag absolut att du ska ta och testa och göra hemma. Nu är det dags för mig att städa köket igen. Och så. Men du får ha det så bra så länge. Glöm nu inte min nästa video med lax i ugn. Den kan jag varmt rekommendera. Så syns vi då. Ha det bra så länge. Hej då!